klassrummet. Är ni snälla? Hörlurar, snälla människor. Bort med det. Lite normalt. Tack. Fram anteckningsboken och så slå upp sidan 210. Är det samma? Kan du stava eller? Hej. Var snäll mot honom, han är dyslektiker. Sluta störa. Tyst i klassrummet och arbeta. Var flitiga. Alla måste följa med tåget nu, kom ihåg detta. En del. Okej, du behöver inte läsa det till sånt. Molekyler och kemiska processer som förekommer i levande organismer. Och detta är då handlar om olika molekyler som förekommer i olika kemiska processer och det har med genetik. Molekylärbiologi. Jag har inget arbete här på fredag och jag vill att ni sätter er och börjar arbeta med detta nu. Om ni förstår detta. Alla har förstått uppgiften. Slå upp boken på 10, läs och skriv och anteckna. Ungdomar. Kan du lägga av det? Lägg av då. Tyst i klassrummet i Sverige ska det vara. Mobilen. Sitter nu i lugn och ro och jobbar upp sidan 10-20 på sidan 215 i boken snälla. Och du vet smaskig, om man inte jobbar så kommer man inte ens livet. Robot, hemma. Lägg av. Lägg av. Vad ska jag göra här? Jag vet inte, jag kan inte läsa. Tyst i klassrummet. Sluta stampa med foten nu, skärp dig. Skriv inte på bänken. Det är skolans egendom håller du på med. Tänk efter lite nu. Jag tror får du få sådana idéer. Ursäkta magistern. Och stavas med K och inte K. Ja, det visste jag väl. Två streck. Mobiler allihopa. Inte igen. Mobilen. Du där bak. Mobilen. Ja, dagens uppgift är idag att vi ska sitta och jobba med biokemi. Och det är på sidan 210. Och vi ska jobba med uppgifterna 10 till 15. Alla har förstått uppgifterna ordentligt. Ja, och det ska vara tyst i klassrummet så alla kan jobba i 4 höjd. Varför har du datorn uppe? Jag kan. Ja, om någon behöver hjälp så räcker upp handen. Ja. Ursäkta, men du sa matte biologi. Ja, då behöver man B, I, O,
L-O-G-I. Tack så mycket.